Har du undrat hur du kan få det att se ut som att en text skrivs fram på skärmen bokstav för bokstav? I det här klippet kommer jag att visa dig steg för steg hur jag gjorde när jag animerade min texteffekt i programmet After Effects. I alla Adobe-program går det att ställa in hur arbetsytan syns och det gör att arbetsytan på din skärm kanske inte ser likadan ut som min gör här. Jag har ställt in min på default, alltså ursprungsläge, och Det kan du också göra genom att i menyn välja Window, Workspace och Default. För att få ett nytt textlager väljer jag textsymbolen. Typsnittet jag använder heter Amatic och det har jag laddat ner från Typekit. Välj ett typsnitt som du tycker är snyggt och som passar till din bild. Men jag kan personligen tycka att det är lättare att få animeringen bra om bokstäverna inte går in i varandra för mycket. Till exempel kan ett skrivstilstypsnitt typsnitt vara lite klurigt om du inte har väldigt mycket tålamod vill säga. För att byta färg på texten markerar jag den och klickar på Fill Color. Jag vill använda en färg från min bild så jag använder pipetten. För att justera texten så att den ligger mitt i bilden väljer jag Align och den symbol som justerar texten horisontellt mot arbetsytan. Nu ska jag använda ritstiftet för att rita upp den banan som kommer styra hur mina bokstäver exponeras på skärmen. Och Då är det viktigt att jag ser till att mitt textlager är markerat. Om jag inte har markerat det så kommer det här nämligen inte att fungera. Ritstiftet fungerar i stort sett på samma vis som i alla Adobe-program. Du klickar för att få nya ankarpunkter och håller nere för att få mjukare kurvor. När animeringen är klar sen så kommer bokstäverna att ritas upp så att de följer den här banan. Så för att fånga handskriftskänslan så underlättar det om du föreställer dig hur du skulle ha skrivit bokstaven om du gjort det för hand. Hade jag skrivit ett P så hade jag satt ner pennan överst på grundsträcket och sedan gjort bågen. Så om min bokstav skrivs fram så på skärmen så kommer det att se mer naturligt ut. Som du ser så går jag tillbaka här över mitt p för att få en bra vinkel till oet. Jag vill ju att oet ska börja att ritas upp här uppe. Det gör alltså ingenting om du korsar den redan uppritade banan. utan Det viktiga är att linjen följer det flödet som du vill att bokstäverna ska ritas upp i. Och Nu när jag kommer upp till toppen av mitt o här, då känns det naturligt att trycka på den här ankarpunkten som jag började med. Men om jag gör det då stänger jag min bana och nästa gång jag klickar med ritstiftet så påbörjas en ny. Så istället sätter jag ankarpunkten lite bredvid och sen rundar jag över här vidare till nästa bokstav. Du behöver inte vara supernoggrann när du ritar. Oroa dig inte om din bana är lite ojämn eller har hårda kanter. Du kommer att behöva gå in och justera och flytta om ankarpunkterna senare och då kan du fixa till eventuella skavanker. Nu har jag ritat hela min bana och som du ser så är den långt ifrån perfekt. Men jag lämnar det så en liten stund till. Jag står fortfarande kvar på mitt textlager och sen går jag ut till kanten här och klickar på Effects and Presets. Och Ser du inte det här alternativet kan du gå till Window och klicka på Effects and Presets i rulllistan. I sökfunktionen skriver jag in stroke och väljer det alternativ som ligger under generate. Jag tar tag med muspekaren och drar och släpper effekten på min bana. På sidan får jag upp en panel som heter Effektkontroll Control och härifrån styr jag min animering. Som du ser har banan förvandlats till en vit linje och jag börjar med att dra upp penselstorleken så mycket att den vita linjen precis täcker min text. Och nu snyggar jag till min bana. Säg till att Selection Tool är vald, så kan du flytta runt ankarpunkterna genom att dra i dem. och Det viktiga här är att inte textkanterna sticker ut. När jag är nöjd går jag över till effektpanelen igen och nu väljer jag Paint Style och Reveal Original Image. Nu försvinner den vita linjen och mina bokstäver är tillbaka som de var förut. Men jag vill ju att bokstäverna inte ska synas alls från början och därför sätter jag reglagen på både start och ända till 0%. Jag ser också till att tidsindikatorn i tidslinjen står precis i början, för det är här jag vill att animeringen ska starta. Sen klickar jag på det lilla stoppburet för att skapa en så kallad keyframe. och När jag trycker på uttangenten så hoppar det fram en liten fyrkant i min tidslinje. Och Det är det som är min keyframe. Den var där redan innan jag tryckte på uttangenten men av någon anledning har After Effects jämt undan den. Nu tar jag tag i tidsindikatorn och hoppar fram en bit på tidslinjen och det är här animeringen ska sluta. I Effect Control ändrar jag startreglaget till 100% och nu är hela texten tillbaka. Den här gången klickar jag inte på stoppuret för att skapa en keyframe för det gör After Effects åt mig automatiskt. Och om jag nu ställer mig i början av tidslinjen och trycker på mellanslag så startar min animering. Och jag ser direkt att det är några skavanker som jag måste fixa till. Och Det gör jag genom att flytta på ankarpunkterna igen. Genom att trycka på mellanslag kan jag starta och stoppa animeringen och i det här läget flyttar jag också tidspekaren manuellt så att jag ser exakt var jag ska ändra mina ankarpunkter för att det här ska bli riktigt bra. Nu känner jag mig nöjd med min text, men däremot så tycker jag att den går alldeles för fort. och Det ska jag justera med hjälp av mina keyframes. Min tidslinje visar tiden i frames per sekund, och jag tycker att det är lättare när jag ser den i sekunder. Så jag drar här i den blåa lilla fyrkanten tills jag ser att tiden ändras till sekunder istället. Och Nu tar jag tag i min sista keyframe och drar den längre bort från den första. För ju längre de är ifrån varandra, ju saktare går det. Och Sex sekunder ungefär tror jag är lagom. Ja, nu tycker jag att tempot är mycket bättre. För att spara ut mitt dokument till en .mov-fil går jag upp till Composition och väljer Add to render Q. Här trycker jag bara på rendera. och När det är klart så hörs ett litet pling. Och nu ligger min färdiga fil i finder redo att spelas upp.